Missångerträsk, var ligger det kan man tänka sig? Det finns inte, jag hittar på det själv. Men man tänker att det ligger liksom norrut någonstans mellan Njutånger och Missångerträsk. Jag ville ha en ort som jag skulle kunna dänga och slänga med hur som helst. För att om man säger så här, vad är det för jävla skitställe Njutånger? Då kanske de som bor i Njutånger blir ledsna och jag vill inte göra någon ledsen. Och jag vill också ha ett namn som kanske inte var så där jättefrästigt. Alltså Missångerträsk, det låter ju som man har gjort ett misstag och att man ångrar sig och står i ett träsk. Så där liksom, att det kanske inte är så jättekul i Missångerträsk. Och här är då återigen gräv där du står. Jag, som ni hörde i inledningen, har ju själv varit precis som huvudrollstjejen i boken som heter Nadja. Superstressad stockholmare som tycker att det är lite obehagligt att komma utanför tullarna. Och som inte liksom vet någonting annat än innerstad Stockholm. Jag, 92, 93, så flyttade jag från Stockholm. Skådisvärlden, liksom alltid massa kompisar, inneboende folk, man käkade aldrig middag själv. Man, ingen hade någonsin några pengar, men det gjorde ingenting, för alltid råd med rödvin på något vis i alla fall. Och det där liksom att man var hela tiden i ett sammanhang. Flyttar, plopp, ensam upp till Skellefteå för att jobba på Västerbottens teatern. Känner inte en kotte. Får låna en jättegullig liten lägenhet precis bredvid teatern. Och på dagarna när man repeterade, eller de kvällarna med föreställning, var jättebra, men all annan tid. Vad ska jag med all annan tid? Jag bara, jag känner ingen. Vad ska jag hitta på? Och från och bara känna så här, jag kan inte räkna dagarna tills jag får åka hem. Så när jag väl skulle åka hem, vill jag inte åka hem längre. Och då Nadja, som är 47, singeltjej, vill väldigt, väldigt gärna bli mamma. Men hon har ju inte speciellt lång tid på sig då. Hon står i adoptionskö. Hon ska ensam adoptera en flicka från Kina. Hon går runt och väntar på att få, när man adopterar så får man något som heter barnbesked. Och det är bild på det barnet som ska bli ens barn. Bild och namn på barnet, det är liksom är så där, det är närmast en förlossning man kan komma. Bara, här finns hon på riktigt. Och sen får man ju vänta igen då innan man får åka och hämta henne. Nadja går runt och hon vet att vilken dag som helst ska hon få barnbeskedet. Nadja har en syster som heter Lotta. Lotta träffade sin ungdomskärlek, eller han gifte sig och skaffade barn tidigt med sin ungdomskärlek. Och han var från början en lovande hockeykille, men han skadade knät och då flyttade de tillbaka upp till hans barndomsby, Missångerträsk. Så Lotta har sedan dess bott i Missångerträsk och har man och massa barn och dessutom en svärfar boende hemma hos sig. Så de här två systrarna har väldigt olika liv. En dag får Nadja ett brev. Hon tror att det är barnbeskedet, men det visar sig att det har blivit nya regler för ensamadopterade. Det här hände på riktigt. Inte fullt så drastiskt, men de ändrade reglerna på vilka som får adoptera från Kina, för att nu har det blivit så långa köer. Så de kinesiska adoptionsmyndigheterna föredrar att det är gifta par som adopterar, så att de ensamadopterade, och särskilt om man är över 40 år, fick inte adoptera. Så Nadja går från blivande mamma till ingenting, till en som ska lära sig leva ett liv utan att få barn. Lotta och Magnus har inte så kul äktenskap. Magnus blev väldigt deprimerad över sin knäskada och började jobba på sågverket som lades ner, och nu är han arbetslös och deprimerad och de har helt slutat ligga med varandra. Svärfar Sigvard sitter i rullstol. Bitter gubbe som har en liten klocka som han plingar i hela tiden så fort han vill att Lotta ska komma och hämta fjärrkontrollen när han ska klaga på vädret eller se att hon har ett dåligt kaffe. Jag brukar alltid när jag skriver tänka ut mina karaktärer väldigt, väldigt noga så att det känns som att de finns i verkligheten. För att det är så lätt, då kan man bara ta in dem i ett rum. Jag vet precis vad Sigvard skulle säga om han kom in här liksom. Och Sigvard är för mig, jag tänkte att han skulle vara en bland, om man tar så här, Leif G.W. Persson i rullstol med PMS. Det är Sigvard i ett nötskal. Det är inte lätt att ta sig. Och du sätter ihop honom då med Nadja. För att grejen är att
Lotta, Magnus måste försöka få igång sitt äktenskap igen. På årsdagen av att de levt i celibat så försöker Lotta köpa en liten nattlinne sådär genomskinligt, och så försöker hon väcka Magnus som ligger och sover, och så när han sätter sig upp då såhär, vad sparkas du för? Jag sover. Vad har du på dig? Hon bara tycker det är så fint. Han bara, det där tycker du vi har råd med den här månaden när elen ska betalas. Det är så, det är på den nivån. Så att de måste iväg, de måste bara åka liksom till Paris, ta in på hotell en vecka och försöka liksom testa alla former av sex de inte har provat hittills. Vad som helst liksom. De är desperata. Men ingen vill passa Sigvard. Det finns inte en människa som vill komma och hjälpa till med Sigvard. För alltså, hemtjänsten vägrar. Han är så otrevlig. Nadja har panik för att hon inte kommer få något barn. Hon rusar upp på adoptionscentrum och ställer till världens hallå sådär. Och en av de här handläggarna säger till henne lite sådär mellan fyra ögon att, men du, EUs kvarnar mal väldigt långsamt och det här träder ju i kraft nu, men man har en månad på sig. Så att, har du någon pojkvän så gift dig fort som 17, för då kan du behålla din köplats. Ja, ja, men jag har pojkvän, säger hon. Har en månad på sig att hitta någon som kan gifta sig med. Alla hennes kompisar i Stockholm är antingen gifta sedan gammalt eller alldeles för knasiga för att funka som adoptionsförälder. Hon ringer till Lotta. Snälla, snälla, snälla Lotta, kan du hitta någon som kan schyssthetsgifta sig med mig? Var gift i mig några år så att jag kan få mitt barn. Ja, säger Lotta, om du kommer upp och passar Sigvard. Så de här systrarna gör en hemlig överenskommelse. Men det går inte som de har tänkt sig. För Sigvard ställer till det. Jag ska läsa ett stycke. Grejen är att den killen som Lotta har kommit överens om, att hon har gjort upp så här, min syster kommer ringa till dig. Han bara, visst, det är klart jag vill hjälpa henne att få ett barn. Så Sigvard ger inte det telefonnumret, utan han ger telefonnumret till sin gudson istället, som har levt ensam väldigt länge. Så hon får namn, telefon, alltså alltihopa. Så hon ger alla uppgifterna till adoptionscentrum, så han står inskriven då som blivande far till barnet. Sen ska hon träffa honom och det blir katastrof. För hon kommer som Stockholm och vet ingenting om vad som händer utanför tullen. Hon vet ingenting. Jocke då, grannkillen, jobbar som renskötare, är same. Hon vet ingenting om samer. Hon har dessutom haft ett litet äventyr för att hon frågar Sigvard hur hon ska ta sig då till den här killen. För hon måste ju träffa honom och börja prata ihop sig lite. Kanske ta ett glas whisky och säga som de ändå ska gifta sig. Var bor han? Ja, men det är nästgårds, säger Sigvard. Okej, men då kan jag gå, säger hon. Börjar hon gå. Fyra timmar senare, liksom, inte ett hus, ingenting. Går och går och går. Plötsligt är det en förändring i landskapet. Någonting har blivit annorlunda. Vad är det där? Det står någon långt där borta vid vägkanten. Är det en man? Han står stilla. Alldeles stilla. Lite för stilla. Han verkar vänta på någon. På vem då? På någon att mörda? Nej. Ska jag vända om och sticka som en blixt åt andra hållet för säkerhets skull? Ska jag hoppa in och gömma mig bland granarna ett tag? Nej, lugn. Det är ju säkert han Jocke som undrar var jag håller hus någonstans och som har kommit för att möta mig. Till fots. Och varför står han då alldeles blickstilla i sådana fall? 1000 miljoner tankar virvlar genom huvudet på mig samtidigt som jag sakta närmar mig med kortare och kortare steg. Nej, nej, det kan inte vara en människa. Det är alldeles för smalt ner till.
När jag kommer ännu lite närmare så ser jag, nej men, är det en vägrenspinne? Det är ju bara en vanlig orange vägrenspinne med något svart ovanpå. En sån där ihålig plastpinne med reflexer som sitter längs med vägen för att markera var man ska köra med bilen om det är så mycket snö så det är svårt att se var vägen går. Men vad larvigt att bli rädd för en vägrenspinne. Puh, det var ju inget farligt. Vilken jäkla vandrande Stockholmsklyscha på två ben jag är. Blir livet för en pinne. Plötsligt rör det svarta på sig. Det fladdrar liksom till och så blir större. Först fattar jag inte vad det är. Är det ett djur? Någon slags farlig uggla? En stöt i bröstet. Hjälp! Adrenalinet rusar till. Ska jag fly härifrån? Men då ser jag att det bara är den svarta plastpåsen som hänger och fladdrar i vinden. En tom fastknuten vanlig svart sopsäck. Ensam smattrar den mot pinnen i blåsen. Nej, men det får jag ta och ge mig. En sopsäck. Gud, jag nojar upp med onödan. Tur att ingen ser mig, tänker jag. Men skynda mig ändå fort förbi påsen för säkerhets skull. Som om den skulle plötsligt kunna formatera om sig till någonting levande och kasta sig över mig. Gud, fortsätter jag så här så kommer man hitta mig här utom 200 år. I gälfrusen, tuggandes fradga under en gran, skrämd till döds av en liten knotig gren som med lite fantasi kanske vid första anblicken kunde se ut som en livsfarlig snigel. Jag sätter på telefonen igen, sparar på batteri kan jag faktiskt göra en annan dag. Och med AC/DC på högsta i lurarna så känns det lite bättre. Efter några minuter passerar jag ännu en vägrenspinne med plastpåse. En till. Och en till. Fler och fler hänger de längs med vägen och fladdrar som någon sorts varnande flaggor. Fara. Kom inte närmare för då ska du få ångra dig. Akta dig, vänd om innan det är för sent. Inte så lite Blair Witch Project-varning på det här stället, tänker jag. Och så plötsligt runt en krök så står de där och stirrar hotfullt på mig. Alldeles blickstilla, mitt på vägen. De är minst 25 stycken och de står samlade i ett stort gäng och bara glor på mig. Massvis med renar, med stora farliga horn och vassa klövar. Jag tvärstannar. Bakom renflocken går bara en lång, lång raksträcka utan ett enda livstecken. Bara miljoner granar och pinnar med mystiska säckar. Jag vänder mig om och tittar. Granar. Jag vänder mig igen och kollar på renarna. Fan vad stora de är på nära håll. På en del av renarnas horn hänger konstiga slamsor. Som gamla hudrester efter för länge sedan ihjälstångade människor. Vad ska jag göra? Hur ska jag komma förbi?